är vi jätteglada att hälsa Maria Lundqvist-Brömster. Välkommen. Tackar. Ja, och vi har pratat många gånger förut så du känner väl till vår verksamhet. Ja. Tror jag. Mm. Ja. Och vi brukar börja med att berätta vad jag är. Om det nu är någon här som inte vet vad jag är, så är det en medborgarrättsrörelse. En ideell förening, en riksförening. Och medlemmarnas och målsättningen är att medlemmarna ska kunna leva som andra, ha mänskliga rättigheter och friheter och ha ett gott liv. Och för att detta ska bli möjligt så är det så självklart för JAGs medlemmar att man behöver god personlig assistans bland annat. Men sen är det alla de andra hjärtefrågorna också som behöver uppfyllas. Och det är hjälpmedel och daglig verksamhet och allt det som andra behöver, skulle jag vilja påstå. Och det här har du hört oss säga förut, tror jag. Du kommer lite senare än vissa andra hit därför att du har varit långt borta. Ja, ja, så är det. Du har varit på något som heter OSSE. Ja. Ja, och jag tycker att du ska få presentera dig själv och sen berätta lite grann om vad du har varit med om där. Och vad det är för någonting. Det gör jag gärna. Jag heter alltså Maria Lundqvist-Brömster och är riksdagsledamot för Folkpartiet Liberalerna. Och jag har varit riksdagsledamot sedan 2006. Kommer från Västerbotten och har varit politiker väldigt länge. Jag har varit kommunpolitiker och innan jag kom till riksdagen så var jag landstingspolitiker på heltid. Så att jag har inte jobbat som socionom sedan 2002, kan man säga. Jag har haft heltidsuppdrag sedan 2002. Jag har min tjänst inom socialtjänsten i Nordmalings kommun, så att jag har jobbat med familjerätt när jag då har jobbat som socialsekreterare. Har jobbat inom skolan som skolkurator och har jobbat inom hälso- och sjukvården som kurator. Haft ett år inom barn- och ungdomspsykiatrin och läst också lite barn- och ungdomspsykiatri under den tiden. Så det är lite grann min bakgrund. Som riksdagsledamot så har jag haft förmånen att få sitta i socialutskottet och jag är funktionshinderpolitisk talesperson för Folkpartiet. Och det känns ju ganska naturligt med tanke på att vi har en som heter Bengt Westerberg som var socialminister en gång i tiden. Han var faktiskt på Jan Björklunds tal nu här, så att jag fick träffa honom. Det är min stora förebild när det gäller just funktionshinderfrågorna. Han gjorde ett fantastiskt bra arbete när han då drev igenom LSS som rättighetslagstiftning. Och då kan vi väl säga att vi har en del att fundera kring det. Det händer saker inom LSS idag och Försäkringskassans hantering av assistans. Men OSSE då, om vi går tillbaka till OSSE, så OSSE betyder Organisationen för säkerhet och samarbete. Och det är en gammal organisation som har funnits sedan 90-talet och som har 57 länder som medlemmar. Så när vi var nu i Baku i Azerbaijan här i sommar, så då var det ungefär drygt 600 delegater som var där. I OSSE så är det alltså parlamentariker som sitter med i det parlamentet. Och vi träffas 3 gånger om år, kan man säga, men det stora mötet är på sommaren. Och det infaller tyvärr allt för ofta under Almedalsveckan, vilket gör att jag inte kan vara med hela veckan. Utan jag kom hit nu alltså på slutet. Vi har 3 utskott som vi arbetar med i OSSE. Och jag får jobba i det tredje utskottet. Och det handlar om mänskliga rättigheter och demokratifrågor. Och som socialpolitiker, jag sitter som jag sa i socialutskottet. Och är man då socionom och jobbar med sociala frågor hela sitt liv, så det är jätteroligt att få jobba med de frågorna politiskt. Och jag känner liksom att jag har med mig så mycket praktiskt i min profession som hjälper mig. Och som gör att jag tror att jag kan på ett ganska bra sätt också övertyga i de politiska frågorna. Och det känns tryggt. Men jag får också möjlighet att internationellt att driva till exempel funktionshinderfrågorna. Tillgänglighetsfrågorna och assistansen. Som vi ska vara jättestolta över och som inte så många, det är inte så många som har assistans i de andra länderna. Jag skulle önska att vi från Sverige liksom marknadsförde assistansen mycket, mycket mer internationellt. Och det försöker jag göra i det här uppdraget. Jag ser det som en väldig möjlighet. Det som jag också lyfter väldigt ofta, det är barns situation. Ni vet barnkonventionen och vår konvention för personer med funktionsnedsättning. Men också kvinnor och jämställdhet. Och kvinnors utsatthet. Det är mina 3 huvudområden som jag då försöker driva. Och det som är bra nu med OSSE, jag vet att några av er från JAG var på något möte i Irland för något år sedan.
som då inbjudare var ju OSSE, eller ODIHR, den sidoorganisation till den parlamentariska delen. Och där så har man ju nu liksom bestämt att NGOs, frivilliga organisationer, ska involveras mycket mer i OSSEs arbete. Och då handlar det om tillgänglighetsfrågor bland annat. Mm. Diskrimineringsfrågorna och funktionshinderperspektivet. Så det känns jättebra att vi har fått det på agendan. Mm. Det är bra. Mm. Det är ju faktiskt så att personer som jags medlemmar har ju tack vare Bengt Westerberg och andra då på den, när det begav sig, fått rätt till personlig assistans i Sverige. Men har det inte någon annanstans i världen egentligen. Nej. Lite grann i Norge och en medlem har vi i Finland som har fått assistans. Så det är ju, annars har man satt den här gränsen när man själv ska kunna vara arbetsledare. Ja, precis. Bland annat. Mm. Så att det är ju, så vi, men vi har ju det här och det gör ju att i alla de andra länderna så dels är det ju, blir det jämställdheten. Mm. Om man råkar få ett barn med svåra funktionsnedsättningar så har man ju ingen annan utväg än att göra allt jobbet själv. Mm. Eller stå i kö för en institution. Mm. Och därför står ju föräldrar i hela övriga Europa och övriga världen i kö för att få in sina barn på institution. För att veta inget annat om. Nej, och det är ju vår, tycker jag, vår mission. Ja. Och dessutom så blir det ju då så att de som är gömda på institutioner eller i hemmen och inte syns och inte finns inte. Och syns de och finns då kan det bli som det andra ämnet som Osa har handlat om också. Det här med hatbrott, att man, det är oförstående. Om man inte träffas som människor inte nej, möts nej. Så kan man inte förstå varandra för man har ingen chans. Nej. Och där vet jag också att du har lagt ner arbete på det. Det har jag försökt göra. Tyvärr så har vi hemskt lite forskning kring hatbrott i Sverige. Vi måste lyfta, vi har ingen hatbrottslagstiftning överhuvudtaget utan en person med funktionsnedsättning som blir utsatt för hatbrott har då möjligheten att vända sig till diskrimineringsombudsmannen. Någon annan möjlighet finns inte. Och det känns ju inte så bra att det är på det sättet. Utan det finns en hel del att göra i Sverige. Nu har ju Brottsförebyggande rådet bara att titta på det här med hur personer med funktionsnedsättning, hur man är utsatt av våld eller annat, ja, både psykiskt och fysiskt våld, men även då former av hatbrott. Och det känns som att det finns en vilja i alla fall i Folkpartiet att titta på, se över vilket stöd vi kan ge då brottsdrabbade med funktionsnedsättning eller att man är utsatt för hatbrott. Och då måste vi börja titta på, vad heter det, lagstiftningen, självklart. Sen så har Ungdomsstyrelsen gjort en rapport där de tittar på att ungdomar med funktionsnedsättning mer än andra blir utsatta för mobbing och fysiskt och psykiskt våld. Och det är ju helt oacceptabelt. Men vi pratar allt för lite om det och det beforskas för lite. Så att det känns jätteviktigt att vi lyfter de frågorna. Mm. Och jag har gjort det tillsammans med vår rättspolitiska talesperson Johan Persson i Folkpartiet. Så vi har skrivit en debattartikel kring det här ämnet. Mm. Men hatbrotten tycker jag är högaktuella just nu. Jag menar, det har aldrig varit så extrema partier som försöker komma fram i Europa. Och det finns även i Sverige. Där man känner liksom att det finns ju uttalanden på sociala medier mot personer med funktionsnedsättning som är, ja, man tror inte sant när man läser det. Och där man nedvärderar människor med funktionsnedsättning och ansätter dem i sociala medier på ett väldigt, väldigt fult sätt. Mm. Och det är ju hatbrott i högsta grad och därför så känns det som att vi har en lucka i lagstiftningen kring det. Det räcker inte med diskrimineringsombudsmannen. Absolut inte. För diskriminering, det är ju en helt annan sak. Det är ju en försummelse eller så. Va? Men det här med hatbrott, det är ju en brottslig handling. Mm. Mm. Där man kränker de mänskliga rättigheterna och utsätter en grupp människor för oerhörda kränkningar. Ja, men vi har ju en oerhört mörk historia i Europa. Mm. Och den på något vis finns inte. Den har inte gömts. Nej. Eller glömts ska jag väl säga då. Utan det finns ju, de här uppfattningarna finns naturligtvis kvar. Och de förstärks. Ja. För titta på Front National till exempel, det här franska partiet med Marie Le Pen. Mm. Som uttryckligen kränker personer med funktionsnedsättning. Alltså, det är ju, och de vart största parti i Frankrike i EU-valet. Och vi har även i Ungern har vi Jobbik. Mm. Ett som har nazistiska drag så att säga.
Så att, och vi vet ju hur det var under nazismen och andra världskriget. Det var personer med funktionsnedsättning, det var nu, judar och romer som diskriminerades och utsattes, ja, utrotades, och utrotades helt enkelt, enkelt och avrättades. Mm. Så att det här, det är en oerhört viktig fråga att se det, hela det europeiska perspektivet när vi pratar om de här sakerna. Och det är så oerhört viktigt att involvera våra egna svenska ungdomar i det. Mm. Och man också tittar, det även i Sverige ska jag väl säga då att, att man kan ifrågasätta livets värde för vissa personer. Absolut. Och det gör man inte för andra personer. Nej. Det skulle aldrig komma på idén. Nej, och det skulle vara förskräckligt. Mm. Men sen kan man göra det helt öppet faktiskt då för personer med omfattande funktionsnedsättningar. Storbritannien har faktiskt kommit längre än Sverige där. De har en lagstiftning kring hatbrott, och det har även Norge nu. Där de har en hatbrottslagstiftning där man kan, alltså där man, det högsta straffet är 3 års fängelse om man utsätter personer. Så jag menar, vi behöver inte uppfinna hjulet igen, utan vi kan faktiskt lära av andra som jobbar med de här frågorna. Mm, det låter bra, för den här kampen måste man ju ta. Ja, och jag tänkte, vi har ju en lagstiftning, hets mot folkgrupp. Där den finns ju. Och den har vi utökat till att gälla religion och sexuell läggning. Och direkt när jag såg det så tänkte jag, men varför har vi inte tagit in funktionsnedsättning i det? Kan man utöka till att gälla liksom sexuell läggning och religion, så kan man ju även prata om funktionsnedsättning i det. Så att vi tittar på frågan faktiskt och försöker att fundera på hur vi kan hantera det. Men det är faktiskt mycket oroande signaler i Sverige och Europa kring de här frågorna. Ja, det finns eländen som man ska vara rädd för hela tiden. Men kampen går vidare, och vi har ju kommit en bit på väg. Ja, naturligtvis. Och Sverige är ju ett föregångsland, och jag tycker, jag har sagt till dig förr, jag tycker att vi borde verkligen vara stolta och föra ut vad vi har gjort i Sverige, vad vi gör. Och att man faktiskt kan ha ett samhälle där alla finns med om man har personlig assistans. Och sen är det en sak till som naturligtvis är jätteviktig, för självbestämmande. Och det är det som vi har gjort som en stor fråga denna gången i Almedalen. Och det är rätten till en god man som man kan kommunicera med. Ja, precis. Och det är ju en förutsättning för att man ska kunna ta för sig av samhället när man inte själv kan göra det. Och det är till och med så att det är en förutsättning för att få bra personlig assistans, skulle jag vilja påstå. Och det är inte så självklart. Nej. Därför att, det är viktigt. Ja, för vi har en fråga, och den här återkommer vi med till er politiker lite då och då. Ja. Och det är ju det här att vi tycker att man ska få välja sin gode man, även om den gode mannen råkar vara anhörig eller personlig assistent. Mm. Därför att det kanske är bara några få som man känner och som man kan kommunicera med. Och som dessutom då är en styrka att man också är så nära som personliga assistenter är, för att man ska kunna visa sin vilja i konkret i dagliga livet. Liksom. Ja. Och, men där är vi osams med, eller har annan uppfattning än överförmyndarnämnderna, som tycker att man får inte ha dubbelroller. Nej. Och vi har ju fått Socialstyrelsen att titta på det här, och de har skrivit väldigt förnuftigt och tycker inte alls att det är helt omöjligt att förena de här rollerna. Nej. Men det tycker överförmyndarnämnden att det behöver man inte bry sig om. Uh-huh. Utan de säger i alla fall att man ska se till att man inte får ha de här dubbelrollerna. Hur ser du på det? Ja, alltså jag delar Socialstyrelsens uppfattning. Jag tycker att man ska få välja, även om det är så att en anhörig. Självklart. Alltså det har ju med livskvalitet och att man ska kunna få en hög kvalitet i sin hela personliga utveckling. Så att det är absolut ingen tvekan. Och personlig assistent. Ja. Ja. Mm. Och vi har frågat flera andra politiker som har varit här, och jag ställer väl den frågan till dig också. Om du skulle behöva en god man, vem skulle då du välja? Ja, det skulle kanske bli min man då. Om han orkar, men han är 7 år äldre än mig. Men, nej, men alltså, det är en bra fråga. Jag har aldrig tänkt på det. Nej. Däremot så kan jag tänka på det här. Jag kan tänka på om jag skulle drabbas av en funktionsnedsättning så att jag behöver personlig assistans. Vilken tur att vi har en rättighetslagstiftning där jag kan få min personliga assistans. Men jag har aldrig tänkt på, det är klart att visst skulle kännas tryggt med en som var en anhörig. Om jag hade den möjligheten i min närhet. Det handlar ju om det också. Mm. Men det skulle inte liksom bära mig emot att göra det valet. Absolut inte. Nej.
Och kommunerna, de tycker ju nu istället ska vara opartiska gode män. Och då är det någon som inte alls känner personen i fråga och inte kan kommunicera. Och det finns till och med bolag som säljer personliga, som säljer gode mäns funktion. Mm. Som är helt neutrala och opartiska, och det är bara någonting på pappret. Ja, precis. Ja. Men där måste var och en få välja. Det är ju bara så. Det är det som det är. Och jag blev så glad när jag såg Socialstyrelsens rapport kring den här frågan. Ja. För det var ju faktiskt på ett uppdrag av Socialdepartementet de gjorde det. Mm. Så att då känner jag mig, jag andades ut, och så får jag hoppas att vi får lite lugn och ro kring den här frågan. Men det är ju som det är. Det vet ju alla, att rätt som det så ploppar upp någonting. Och det, jag känner mig inte helt lugn, det kan jag säga. Därför att överförmyndarna följer inte detta. Precis. Utan de trotsar det. Ja. De säger att vi struntar i det här. Ja, vi gör som vi tycker i alla fall. Och det är den största frustration man kan känna som lagstiftare när man sitter i riksdagen. Det är att man tror att man har både hängslen och livrem när man fattar lagar och tar beslut om lagar. Så sen ser man att liksom tillämpningen är något helt annat ute i kommunerna. Mm. Och då börjar man ju undra hur. Och då har vi funderat på det när det gäller assistansen till exempel. Och paragraf 9. Att just det här med förtydligande kring grundläggande behov. Det kan behövas med tanke på hur det drabbar den enskilde med minskad assistans. Mm. Vad ska vi göra åt det här med överförmyndarna då? Ja, alltså det är ju en alltså kommunerna har ju någon, ja, det här med självbestämmande, det vet du och jag. Men alltså, det är en fråga som vi får ta upp till ansvariga politiker i departementet. Att vi har ju faktiskt gett nu uppdrag att man ska titta på hur kommunerna handlägger korttidsboende och ledsagare och såna här saker. Det finns ett utredningsuppdrag. Mm. Varför inte titta då på hur överförmyndarna hanterar de här frågorna? Det är ju mycket möjligt att man som regering skulle kunna ge ett sånt uppdrag. Mm. Det får ju bli min ambition att försöka ge en sån signal till de som nu ska sitta på Socialdepartementet efter det här valet. Mm. Det vet vi ju inte. Det är ett val också som ska vara. Ja, det är spännande tider, så vi vet ju inte riktigt vad som kommer att hända här. Nej, men vi har ju haft. Men nu har ni ju haft alla politiker här, och även från oppositionen. Mm. Och de har säkert svarat ungefär som jag har svarat. Ja. Och då har vi förväntningar på den sidan också. Det känns bra. Ja, det känns väldigt bra. Ja. För alla har, tycker ju, så lika. Ungefär som, så lika om det på det här. Ja, precis. Men vi har ju inte haft några från överförmyndarnämnderna. Nej, men det är en viktig fråga, och där kan man ju även försöka göra kommunpolitikerna uppmärksamma på, tycker jag. Mm. Jag menar, de har ju också ett ansvar i den här delen, och även landstingspolitiker till viss del. Det är ju kommunerna som har. Ja, det är kommunerna som har överförmyndarnämnderna, absolut. Men där kan ju faktiskt kommunpolitiker också vara lite grann på tå och granska vad som händer. Verkligen. Ja, inga frågor till mig? Jag tänkte också säga det. Är det någon som har några frågor? Maria. Cecilia. Ja, jag tänkte på det när du berättade om OSSE och det här arbetet. Och, alltså, dels så har jag förstått att man, ja, det sa ju du också, att det inte definieras, det finns inte med i definitionen av hatbrott ens. Nej. Personer med funktionsnedsättningar i Sverige, men att det gör det i vissa andra länder. Men sen tänker jag också på din koppling till liksom nynazistiska partier och förintelsen och så. Jag vet att när vi var i Berlin för några år sedan så var vi på förintelsemonumentet där och letade efter ordet disabilities eller alltså på något vis. Och det finns ju inte med. Det finns ju inte ens med i historiebeskrivningen. Nej. Det fanns inte överhuvudtaget. Det stod på en rad någonting om det, men det var liksom det är också någonting som vi har osynliggjort i väldigt många år, att personer med funktionsnedsättningar faktiskt också var offer för förintelsen, och tror jag till och med den första gruppen som blev utpekade som icke önskvärda medborgare. Så att det är väl så att man får blicka lite i backspegeln också när man pratar om de här sakerna och tänka att vi har gjort. Ja, det är en attityd som har funnits med oss länge som behöver förändras. Ja, precis. Vi har faktiskt tagit upp det med, det var Göran Persson som var statsminister då, som vi tog upp det här med. Och han sa en gång, sa han det i tv, med funktionshinder, när de hade förintelsens dag. Jaha, du. Och sen var det färdigpratat, inte ett ljud om någonting. Och då hade de sagt till honom, nej, det fick man inte prata om. Jaha. Och det här förstår inte jag. Carl Grünewald har skrivit om det också, han förstod det inte heller. Nej. Han säger att det här förmörkar vi. Mm. För det var den första gruppen som utrotades, gasades var faktiskt. Och det var där de lärde sig på. Liksom. Och, och de finns inte ens i Sverige när vi pratar om denna mörka historia. Så nämner man dem. Nej. Och det är illa, för att jag tror att historien är så oerhört viktig när vi pratar i nutid och framtid. Mm.
Och nu, alltså det är som att allting upprepar sig igen. Mm. Och det känner jag liksom när jag var i Azerbajdzjan där. Och man ser ingen person med funktionsnedsättning ute. Alltså just det här liksom att det är så oerhört osynliggjort. Och det är klart, var personer med funktionsnedsättning i Baku? De satt säkert isolerade hemma. Eller så var de på någon institution. Ja. Så att dels vår historia är viktig, men sen också att det positiva med assistansen, det måste spridas. Det måste spridas, ja. Mm. Och personer som jags medlemmar, de måste ha stöd för att dels då för att de ska kunna leva i samhället. Ja. Och personlig assistans, vi har ju faktiskt fått det här att fungera. Absolut. Ja, och vi vet, vi har erfarenhet som vi kan sprida från Sverige. Men det krävs ju politiska beslut, annars har det inte blivit någon erfarenhet heller. Nej, precis. Nej, inte ett upp. Och nu gäller det bara att se till att inte man försämrar assistansen. Ja, det är det. Det är det viktiga just nu. Och så måste vi berätta om detta så att inte Sverige blir den lilla ön i det stora mörker som finns ute i Europa. Och det är också en jämställdhetsfråga. Ja. Det är från början, nu förstördes det lite den här jämställdhets... grejen som det kunde varit med den här lagen i Sverige där man tog bort personlig assistans i skola och daglig verksamhet. Mm. Det var mycket illa för... Det var illa. Ja. Men annars var det ju... Tanken var ju faktiskt från början också att det skulle vara en jämställdhetsfråga. Att föräldrar kunde vara assistenter då om man ville och få lön och pension och allting istället för att göra det här som vi hade gjort förut. Mm. Och det var ju kvinnor som gjorde det mest då. Mm. I alla fall. Mm. Så att det var en jämställdhetsfråga också är, och det kan vara i de andra länderna också kan det bli det faktiskt. Ja, absolut. För att det är de som får barnen och gör och jobbet för mesta. Och framförallt för den enskilde själv med funktionsnedsättning så viktigt för en god livskvalitet och för att kunna känna att man är en resurs. En förutsättning tror jag. Ja, absolut. Ja. Mm. Och för att vi får bort institutionerna. Men i EU till exempel, där läggs ju nya pengar på att bygga, rusta upp institutioner och bygga, då bygger man ju fast det. Ja. Så det är olyckligt också. Så det finns mycket jobb att göra på det här. Det är ständiga utmaningar. Men jag vet vad Folkpartiet tycker och vad jag tycker är frågan. Jag kommer aldrig att ge mig. Nej, det är bra. Det är vi på. Nej, aldrig. Är någon som vill fråga något annat? Ni ser, vet ni vad ni gör? Ni ser lite trött ut och det gör jag säkert. Jag har bara varit här i 2 dagar, men ni har varit här en hel vecka och träffat en massa folk. Och så kommer jag insläntrande i slutet på när ni känner att nu måste vi bara få lite semester. Det är den sista som kommer hit på denna gången. Ja, men det var jätteroligt att jag hann komma till er. Verkligen kul. Ja, och det var tappert. Och ni har också varit tappra som har orkat med allting här. Men det är ju en fest utan like det här med Almedalerna. Det är enormt. Ja. Men tack så hemskt mycket och jag önskar en fortsatt trevlig sommar. Tack ska du ha och vi önskar hålla dörren öppen. Åh, tackar. Det var väldigt tydligt budskap det här. Såna gillar jag. Tack så hemskt mycket. Tack ska du ha.